Här kommer en sång. Den börjar i svarta depressioner, men det fixar sig till slut, det händer någon gång. Att man får ta i med hårda handskar och vara resolut. Och nu var det kris. Här gällde det konstens överlevnad, hand i hand med kärleken, det finns inget pris man någonsin kan sätta på den rätta kärleken naturligtvis. Lilla Rosemary Svensson, hon var inte så lycklig som förr. Lilla Rosemary Svensson stängde fönstret och låste sin dörr. Bakom rullgardin satt hon sen och övade på sin violin. Tappa takten och fördärva melodin. Hur gick det nu till? Vad var det som hände bakom det som syntes ske med våran tös i hennes pupill? Man såg hur någon vände vred och vände innerskruven som satt lös. Vem kunde det vara som hade förmåga att så plåga våran söta fiolist? Den måste vi ta. Oj, oj, var det stängde när vi drängte hennes man som var sadist. Lilla Rosemary Svensson, hon är nu lika lycklig som förr. Lilla Rosemary Svensson, öppna fönstret och sin dörr. Ingen rullgardin skymmer längre när hon spelar violin. Lilla Rosemary.